Då är första kategorin avbokad, Kristina. Har din nervositet släppt? Ja, det går ju som smort det här. Som vi aldrig har gjort något annat, Ola. Det känns tryggt att vi har varandra vid våra respektive bäckenben. Vi kommer att rulla vidare nu in i nästa kategori. Och det är kategorin bok och läsblogg. Ja, det var ju en kategori som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Eftersom jag en gång i tiden deltog i webbstjärnan med just läsbloggar. 26 stycken för att vara helt ärlig. Dock var det så att när juryn skulle titta på de som hade nominerat sig i den här prisklassen så var det väldigt svårt att hitta bidrag som stod ut. Så det blev bara två nominerade till min stora besvikelse. Och de nominerade är följande webbplatser. Det är Lässtjärnorna som nomineras med motiveringen omfattande och välbearbetad läsblogg som till fullo utnyttjar kommentarsfältens möjlighet till dialog. I all sin enkelhet får vi som läsare serverat ett genialt sätt att prata om litteratur. Med egenproducerade böcker och filmer på webbplatsen och med ett nyfiket tilltal känns bloggen tydligt elevdriven, vilket tilltalade årets jury. Den andra nominerade webbplatsen är webbplatsen Julen i litteraturen som nominerades med följande motivering. Med ett tydligt tema har denna webbplats tittat på hur en av vår mest älskade högtider skildras i litteraturen. Ett moget språk och tänk gör att denna webbplats tillför nytta även utanför skolans väggar. Till glädje för alla som i framtiden kommer att googla julen och dess historia. Hopp. Men hur ser det ut med vinnarna då? Alltså det ser oerhört bra ut med vinnarna. Det är nämligen så att vi har en lite speciala här. Jag börjar läsa mot nomineringarna och motiveringarna så ser vi vad som kommer hända om en liten stund. Guldet i den här kategorin går till en webbplats som genom sin tydliga angränsning tillför ny kunskap till internet. Vinnaren är julenilitteraturen.se! Välkomna upp på scenen! Sen är det väl också så att vi har ett gäng till. För de här var nämligen oskiljaktiga. Så det är nämligen dubbelt guld. Och det andra gänget har nomineringen från webbplats som är otroligt väl bearbetad och använder bloggen som en förlängning av klassrummet för att berika webben med litteratursamtal och heter lässtjärnorna.se. Dubbelt guld. Dubbel guld alltså. Det är julen som går hand i hand här med lässtjärnorna. Kristina, ska du börja dra igång intervjun här med julgänget? Absolut. Jag ska bara försöka få ut alla saker även till lässtjärnorna. Om du inte släpper den också så är det jättebra. Krossade det första vi gör här. Ska vi se om vi kan få någon liten kommentar här. Vi kastar oss in i juletiden. Hej, vad heter du för någonting? Hanna. Hanna, vad har varit det roligaste med det här projektet? Julen varje dag i skolan. Det är en jul hela året om. Vi kör jul alltså 365 dagar med åt. Tycker du själv om julen? Ja, den är ok. Lagom. Ja, det var bra, ja. Alltså, ni har ju också haft ett projekt om julkalendrar. Vad är egentligen en bra julkalender? Oj, det var en svår fråga. Ja, vad kan man säga? Ja, vad tycker du så? Något som man kan verkligen sugas in i. Någonting som man kan suga till, ja. Kristina, har du några följdfrågor på temat jul? Jag undrar ju liksom, det där med julen är ju för mig väldigt tudelat. Var det ni som kom på temat eller var det fröken som sa, nu jobbar vi med julen, ärligt? Det var fröken. Ja, jag förstod nästan det. Vad säger jag för fröken om detta? Jo, men det var en idé. Hur kom ni på detta då? Du kan inte stå framför er. Julstämningen, ja. Och sen så spann vi vidare på det tillsammans. Det går ni loss. Vi har ju ett vinnande lag till, Kristina. Jag tycker man kan säga getögat. Det är borta bland det här gänget. Ja, kan inte ni berätta? Hur kom ni på idén att ni skulle göra en läsblogg då? Var det också frökens idé? Ja, det var frökens idé. Har det varit roligt att göra frökens idé då? Ja, vi har fått lära känna varandra bättre. Och ja, få skriva roliga saker om böcker och göra även trailers. Vad har det varit den bästa boken du har läst? Det har varit Tycho Flores äventyr, den serien. Mm. Vad är det som har varit så bra med den då? Att den är spännande. Vilket är det bästa boktipset du har fått på lässtjärnorna?
Jag vet inte. Du men kanske inte till att läsa den på bloggen då. Jag såg att du gjorde det små filmer om böckerna. Hur var det egentligen? Det var riktigt roligt. Och man fick lära sig nya grejer när man gjorde det. Alltså på temat film så har jag själv varit med och spelat in 3 stycken långfilmer och blivit bortklippt av alla 3. Tack så mycket för det, Martin och Robert Lillånga. Vad har jag gjort för fel när jag har spelat in mina filmer? Jag vet inte, kanske dålig. Jag är för jävla utsälja. En stor applåd till gulden! Stor applåd till gulden! Är det någonting ni vill säga? Nej. Tack. Grattis. Du är